Ja, det var en väldigt lyckosam värvning när han kom in. Precis när transferfönstret stängde för tre år sedan. Eller tre år sedan det blev. Jakobsen. Får inget väggspel utan bollen i skottläge. Oj, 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 oj! Vem var det vi pratade om? Han är från Nya Zeeland. Han får hela IP att explodera med den där stolpträffen i mål. 1-1. Tank hit. Ja, det var ju påpassligt att redogöra lite omkring den här spelaren. Vi pratade också om inför och under matchen om hans distansskott. Hur bra han är med båda fötterna. Mycket, mycket, mycket kontrollerat och tekniskt väl utfört avslut. Och ingenting, ingen slump med det. Här har vi det. Bra gjort av Don Hughes som skarvar till honom. Men så lägger han rätten med brösten, kontrollerat och så drar till. Mycket, mycket vackert. Han har varit defensivt kanske en av de bästa spelarna på plan så här långt.